Okej, hör på nu. Du och jag står just nu inför det som kallas ett vägskäl. Så här ska vi göra. Om det inte var en dröm, och om det finns på riktigt, då måste du bevisa det. Typ just nu. Jag har faktiskt trott på dig jättelänge. Typ ända sedan jag föddes. Så nu får du göra något. Det behövs inget stort. Bara ett litet tecken så jag vet. Gör någonting. Vad som helst duger. Jag visste det. Fram på kälken häromdagen. Var det du? Det var jag! Cool! Eller hur? Men hur är det med påskåren då? Och tandven? Och hur är det med... De finns. Varenda en av oss finns. På riktigt. Jag sa ju det! Jimmy, vem pratar du med? Jack Frost! Okej. Kom tillbaka! Norden, är allt okej? Nu är det officiellt. Mina krafter är kaputt. Titta! Jack! Jack! Gick det bra? Varför är du här? Vad tror du? Det sista ljuset. Wow! Det är ni! Jag menar, det är ni! Jag visste att det inte var en dröm. Jack, han ser dig. Vänta, men var är Harry? Att förlora påsken var ett slag för oss alla. Harry drabbades värst. Åh, nej. Är det där påskharen? Nu ska folk plötsligt se mig. Men vad var det för timme sen, grabben? Vad har hänt med honom? Han var ju så stor och cool. Och nu är han söt. Så skönt. Sa du till honom att säga det? Det var droppen. Kom igen, du och jag. Kom an. Nej, inte alls. Han sa bara att det finns. Precis när jag började tro att du kanske inte gjorde det. Fick han dig att tro? På mig?